sjukaste jag sett! Jag kan inte... All right. Ja. Vi har också en helt ny produkt från Callaway idag som vi inte har pratat om ännu, som vi ska prata om nu. De har ju kommit med nya wedgar. Ja, det har Det är de. kul. Det har de. Och det är inte en modell utan det är 2 modeller. Det är 2 modeller. Den har spelats på touren ganska länge, men det har stått Jaws Raw S6 på Jag den. såg det också. Där. Men ska vi börja prata om den som kanske är det största, eller största är det inte för den är lika stor som alla andra wedge här. Men de har gjort en Platinum Wedge. Precis. Det nya namnet Opus, ja. på wedgerna. Ja. Kommer som sagt i 2 modeller. Opus och Opus Platinum. Ja. Men om vi börjar prata om Platinum Wedgen. Japp. Så vad är egentligen liksom, vad är det som gör att den är Platinum? Ja, men lite mer exklusiv variant av den vanliga Opus Wedgen. Du har på ovansidan här. Tidigare har man gjort en lite större läpp på den längst upp för att flytta seget från lite i mitten till att flytta det lite längre upp för att få en lägre launch på det då. Så att kollar man på när man har slagit Platinum kontra Jaws Raw så har man faktiskt sänkt launchen med 5 grader. Det är ganska mycket på en wedge. Så att det sitter en tungstensplatta här uppe för att höja seget. Istället för att få den här större topplinjen då. Så lite mer premium wedge. Den kommer i krom och i blått gör den faktiskt. Vi har inte sett den. Jag har inte sett den. Nej, jag har inte heller sett den. Jag har sett den på bild sådär. Ja. Men, så det är grejen med Platinum. Och Platinum kommer bara i 54, 56, 58, 60. Och de slipningar som finns i Platinum finns inte i vanlig Opus. Så vill man nu fortsätta med den här Z-grinden som man hade i sin Jaws Raw, då är det Platinum du får ta det till. Sådär. Och den är ju något dyrare än Opus Wedgen. Nu har vi inte exakt kanske vad de kommer kosta, men den kommer vara dyrare. Den kommer vara dyrare. Vanliga ersättaren till Jaws Raw. Precis. Men skulle du säga, om man kollar på Wedgen, är det spelas den som en vanlig Blood Wedge? Eller är den lite mer förlåtande när vi jobbar med tungsten på ett annat sätt? Jag skulle säga att den spelas ganska mycket som en vanlig wedge. Absolut att den kan vara lite mer förlåtande, men den passar mig väldigt bra som slår ganska högt. Ja. Tidigare så har ju high toe wedgen funnits, eller så här, full face och high toe och vad det nu heter, Mickelson grinden och allt sånt där. Ja. Den höga tån gör ju att man flyttar seget uppåt. Ja. Så jag har ju trivs ganska bra med att spela en stekpanna. Ja. Men jag kanske gillar utseende bättre av det där. Ja. Så att det här faller ju mig väldigt mycket i smaken. Ja. Kommer du stoppa ner den här vägen? Nej, det ryktas om det. Det ryktas om det, ja. Ja. Jag har inte beställt den än, men den beställningen knappast nog snart in. Men vad som vi kan nämna också, jag står ju här med 2 lösa huvuden. Ja, det här är kul faktiskt. Vi kommer få de här wedgerna med skruvbara huvuden så att vi kan ändra lie och skaft, och vi kan testa det här med, om man nu spelar modus 120 i hjärnan. Ja, då vill vi väl testa wedge med modus 120 också. Men framförallt att vi kan testa det med typ DG S400 och DG X100 som spelas mycket på touren. Väldigt roligt. Och det är någonting som vi har efterfrågat från egentligen alla tillverkare, att jobba mer med wedge fitting, jobba mer med skruvbara huvuden. Det har ju varit väldigt skralt på det. Vi har fått en bag med 50 wedgar, för man kan liksom säga, men det här är ju så mycket bättre att jobba med. Ja, och nu har ju vi fördelen med att ha så pass nära till våran verkstad. Så att står jag i fitting och någon ska ha 2 flat, jag kan springa ut och bocka en demo wedge. Men om man nu ska springa fram och tillbaka hela tiden, det här gör det väldigt mycket enklare. Också, som du säger, testa olika skaft mycket bättre. Men om vi nu tittar på det så kommer det en helt vanlig Opus-familj också. Som ersätter Jaws Raw. Den kommer faktiskt ligga på samma prislapp som Jaws Raw. Har jag faktiskt fått höra. Men det som är nytt med Opus kontra Jaws Raw, det är skårorna faktiskt. Det är en liten annan slipning på skårorna. Sitter lite tajtare. Sen ser vi också att de här mikroskårorna emellan, om man ser till vad är det som gör spin på en wedge. Skårorna i sig är ju bara fukt- och smutsavledande. Det som ger spin, det är den här friktionen emellan. Så tar vi bort smuts och vatten, då får vi nytta av de här mikroskårorna. Är det därför man ska ha väldigt rena klubbor? Korrekt, det är då man får spin. Så mikroskårorna här sitter lite vertikalt mot de andra skårorna för att skapa lite mer spin då. Tittar vi i övrigt på utseende på Opus, Platinum och vanlig Opus, så är detta ett utseende som
inte riktigt liknar Callaway wedge. Nej, alltså det gör ju inte det. Kollar man tidigare så har de som ända från McDaddy 2 fram till US Raw så har du sett okej, det är en uppgradering, det är lite finjustering här och där. Men det här känns ju som att det här är en helt ny wedge. Ja, så att, har vi spelat Callaway wedge innan så jag skulle komma in och testa den. Ja. Men alltså grindsen känner vi igen. Det som kommer in som nytt på vanliga Opus det är att T-grind kommer tillbaka. Ja. T-grind existerade ju på MD5 tidigare. En låg bounce historia. Precis, 60 bounce. Sen har vi C-grind som fanns i US Raw på 8. Den blir lite mer lik i sulan av X-grind som var tidigare. Ja. Men fortfarande 8 i bounce. X-grind försvinner faktiskt. Ja. Och X-grind kommer inte komma till den, eller den försvinner helt? Den försvinner helt. Z bland annat och... kommer dit, ja precis. Z-grinden är en som jag trivs väldigt bra i så att, det kommer förmodligen bli en Platinum Wedge i alla fall 58 för mig. Och den kommer i 2 olika färger. Du har den vanliga satin chrome historien. Ja. Och sen har du en svart. Korrekt. Och jag måste ändå säga det här är det snyggaste som finns, va? Ja, jag gillar svarta klubbor. Ja. Men sen just att de har gjort allting svart. Ja. Det är siffrorna svarta, loggan är svart, Callaway är svart. Det är bara svart på svart på svart. Och de som kommer ihåg det från min What's in the Bag så såg ju mina US Raw ut så här. Men det var jag ju tvungen till att färglägga själva. Nu är det klart från fabrik. Ja. Ja, jag tycker den här är fruktansvärt snygg. Ja, den är jättesnygg. Faktiskt. Och svart kommer ju då bara i vanliga Opus. Ska man ha en Platinum så är det krom och blå. Yes. Som kommer att existera. Men grymt! Och det finns att beställa redan nu. Beställa hur du vill. Med vilka skaft du vill, vilka lie och loft du vill. Grepp, allt. Ja, och sådär. Så att det är bara in och klicka och bygg dina egna wedgar. Vill du komma hit och testa dem så är du jättevälkommen och boka en fitting med Oskar. Och med det sagt så... Oskar, nu tänkte jag att vi ska göra ett litet test på de här nya Opus-wedgarna. Ja. Jag står här med en Opus Platinum. Ja. Den som vi fick reda på alldeles nyss här att vi har tungsten i toppen. Och vi har lite micro grooves som ligger fint och sådär. Om jag har förstått det rätt så säger Callaway att den här wedgen ska launcha lite lägre, spinna lite mer. Så som det brukar låta. Ja. Så jag tänker att vi ska testa det. Ja, absolut. Jag har här plockat fram en US Raw 56. Ja. Så vi slår några slag med den. Tycker jag. Och får lite data. Amen. Och sen testar vi Opus Platinum. Ser, är det någon skillnad? Och detta är en wedge som kommer från våran demovagn. Så att den här är ju typ helt ny. Ja, den är helt ny. Jag plastade av den förrgår faktiskt. Ja, nej men så att vi har liksom ny wedge mot ny wedge. Ja. Så vi ser vart vi landar. Ifall det är någon skillnad. Skulle nog nästan vilja påstå att den där du håller i är mer nyligen avplastad än Platinum wedgen. Ja, den är nog mindre slagen. Ja. En liten kutt i den. Kanske den spinner lite mer. Härligt. Behöver man inte slå mycket mer än så, va? Ja, men vi tar en till så får vi så vi validerar våra egna test, tänker jag. Jajamän. Med ett slag. Oj. Den spinner inte mycket. Nej, perfekt. Nej, vi får en vettig till kanske. Känns ju som den låser ganska högt. Okej, men då har vi ett slag med US Raw. Korrekt. Då tar vi Platinum. Den är ju faktiskt väldigt trevlig. Ja. Att titta på. Ser det ut som en wedge? Ungefär. Det gör det faktiskt. Jag gillar som har liksom bytt helt och hållet lite från de här hålen och... Absolut. Och sådär. Absolut. Men då ser vi kort och gott om vi får ut lite mer spin. Lite lägre launch. Samma loft och allt sånt där. Sen står ju vi för matta, ska tilläggas. Det gör vi. Så att, de här testerna är nog gjorda från gräs. Känner du någon skillnad? Nej. Det är ju positivt. Det gör den som gillar en Callaway wedge ska ju kunna byta utan att tänka liksom. Ja. Tar vi en sista där då.
Bra. Och ingen vi behövde radera där inte. Så bra är jag. Då jämför vi helt enkelt. Då ser vi vad ger oss en Opus Platinum Wedge mot en Jaws Raw. Det här blir ju lite intressant nu då. Platinum Wedgen i det här fallet. Har vi vilken sula? 12S. 12S. Vad hade vi för sula där? 8C. Så att det blir lite annorlunda i sulan här. Ja. Vi står inomhus. Platinum här launchar högre än vad Jaws Raw gör. Ja. Och spinner snarlikt. Ja. Inomhus vill säga. Sen skulle vara kul om vi bara testade detta vad som händer om man sprutar på lite vatten och ser vad som händer med de här nya skårorna. Bara för att se. Blir det någon skillnad? Men är det någonting som Callaway har jobbat med? Alltså, absolut, för att få bort lite friktion. Eller för att få bort smuts som skapar friktion. Ja. Det alltså du vill alltså göra ett test med blötklubba? Ja, det hade jag velat göra. Ja. Men vi testar det då? Ja, tycker jag. Ja. Okej, men nu har jag tillbaka en Jaws Raw. Ja. Då gör jag som så här, jag doppar den lite fint i vatten här nu. Ja, visst. Perfekt. Nu är den jätteblöt. Ja. Nu slår vi 2 slag där. Oj, vad den launchade. Den launchade högt. Vilken grej. Jävlar. Så om ni där hemma har svårt att få upp bollen i luften, blöt ner den lite innan och sen är det bara jag har aldrig gjort det här. Den sticker direkt, gör den. Ja. Det är intressant att se vad Platinum Wedgen gör i det här fallet. Ja. Det här kan man ju göra om man är ute och spelar med polarna sådär med. Om man har en driver som normalt sett går ganska rakt och helt okej i spinnen. Men man vill ha lite extra längd. Pegga upp den ordentligt, blöt ner, spotta på träffytan och sen bara köra. Okej, men då ska vi se ifall Callaway kan erbjuda en bra blöt wedge. Jäklar! Kände du någon skillnad där? Ja, alltså det var ju en väldigt stor skillnad på den andra. Ja. Nej, men alltså jag menar mellan de här 2 blöta nu. Ja, det gjorde jag. Ja. Här är ju det intressanta när man kommer till wedgar och pratar scorer och sådär. Ja. Varför behöver vi bra grooves? När ser man att en wedge är sliten och sådär? Många kommer till mig och bara, men jag vill scorer kvar på den här. Absolut, du har scorer kvar. Men scorerna är det som plockar bort fukt och smuts. Ja. Det är ju microgroovesen emellan som faktiskt skapar spinnen vi vill åt. Oj, den drog vi ordentligt. Ja. Men det räcker så. Ja. Om vi nu tittar på datan då. Om vi tittar innan när vi slog den från matta Platinum versus Jaws Raw. Ja. De här första 2 på datorn här. Så det skiljer liksom 30 varv i spin från matta. Ja. Och det skiljer 1 grad i launch. Ja, så ganska snarlika. Ganska snarlika. Jaws Raw i vatten. 36 i launch. Går upp ganska mycket där då. Går upp från 28 till 36. Ja, det är ju ganska mycket. Spinner 6096. Ja. Hör och häpna här nu då. Platinum i vatten. 30 i launch. Det vill säga att den håller exakt samma launch på ett ungefär. Den är någon grad högre. Ja. Inte ens 1 grad liksom. Under 1 grad. Behåller 8000 i spin. Så att om vi ser till Jaws Raw så tappar vi från 9157 till 6096 i spin. Platinum så går vi från 9119 till 8000. Så att där har det hänt grejer. där har det hänt grejer. Jag tror ju att har man en ny wedge mot en ny wedge, det kommer spinna bra liksom sådär med skårorna. Men det är så fort vi hamnar ute och spelar en morgonrunda med Doug och sådär, då märker vi skillnad på nya. Eller bara lite, alltså nu doppar vi klubborna. Vi gör det vatten. ganska extremt. Men, absolut, men jag menar vi pratar smuts, vi pratar damm, vi pratar allmänt bös. Allmänt bös. Som också hamnar däremellan. Så där har de ju tagit ganska mycket steg framåt. Egentligen, vad jag vet, så är det typ bara pingwedgarna som faktiskt har haft någon form av vattenavvisande wedge-effekt som har gett väldigt bra resultat. Det var ju en jättesnackis i början av året. Ja. Jag tror att detta kommer bli minst lika. Ja. Men överlag väldigt trevliga wedgar. Jag gillar ju liksom den här raka
topplinjen bak. Jag vet vissa klubbar har ju väldigt mycket buller för att lägga CG och så vidare. Men det är fel på buller. Buller är gott. Buller är riktigt gott. Nej, men jag tycker alltså väldigt fina wedgar. Ja. Om man ska uppgradera tycker jag om Callaway. Opus wedgarna är riktigt, riktigt bra. Ja, alltså är du nöjd med loft och bounce som du har idag? Översätt och beställ bara. Ja. Så det är bra jobbat. Opus wedgar tillsammans med 10 Fusion, vet du. Det är grejer det. Oj, vilket de svarta. Jajamän. Ja. Men då har vi lite mer koll på Callaways nya wedgar. Hoppas att ni tyckte det var trevligt och får lära er mer om det. Ja. Ha det så länge. Hej.